Dahlin. 14, Adam Kuskowski. 16, Simon Makowski. 17, Jimmy Lindeberg. 19, Damian Adamczyk. 21, Glenn Julin. 22, Marcin Kwiatkowski. Ersättare, nummer 91, Pontus Axelsson. 4, Oliver Lunde. 7, Damian Ryback. 9, Alexander Oskarsson. Och nummer 13, Alexander Berger. HBs truppen följande. Nummer 1, Ladislav Miroslavo Mite. Nummer 5, Kim Selmer. 9, Erik Karlsson. 11, Marcus Hedlund. 12, Jesper Sjöblom. 13, Mattias Persson. 17, Nasad Nasad. 18, Marcus Olsson. 20, Alexander Ahlman. 22, Alexander Järpe. 26, Alexander Andersson. Ersättare, nummer 3, Rasmus Eliasson. 6, Karalan Kodjan. 16, Hannes Pallenöd. 19, Robin Fisell. Och nummer 31, Daniel Kilestad. Domare i dagens match är Stefan Fredriksson. Assisterande domare, Johan Karlsson och Hampus Larsson. Dagens matchbollar är skänkt av Söderbergs Åkeri, Lindström och Radin Byggkonsult. Thank you.
Thank you.
Oh,
klar. Ja, det var nummer 5 i Tuxfors, Anders Selin, som till nästa morgon. Thank you.
Thank you.
alltid den. Okej. Fan, cool. Överraska mig. Thank you.
Let's go!
Thank you.
Yeah.
Thank you.
igen 77 matchminuten. Nya Erik Karlsson. Thank you.
KBs nästa hemmamatch är torsdag den 6 juni klockan 14.00 och då kommer Västervik på besök. Thank you.
Hörru!